Välkomna till Juristpodden med mera. En podd med juridiken i fokus där vi pratar om hur juridiken påverkar oss och vart. Juristpodden med mera startades av Left Lawyers och vi som driver Left Lawyers är två vänsterhänta jurister, Katti Hamilton och Fahima Adem. Välkommen Amanda Ikes till Juristpodden. Du har ju försvarat den så kallade Arboga-kvinnan, Johanna Möller, i det uppmärksammade sommarstugemorden. Har du möjlighet att berätta lite om det fallet och vad som hände? Ja, jo, men det stämmer. Jag var försvarare för henne och det uppdraget är nu slutfört här i den här månaden faktiskt. Det var ju en förhandling som pågick för ett år sedan i tingsrätten och då hade det pågått i 9 månader förundersökningen då från augusti 2016. Så det har hållit på under lång tid. Det har varit ett stort och uppmärksammat mål som utvecklades till 2 mål. Hon blev misstänkt för 2 mord. Så det var fråga om 2 parallella mordutredningar. Varför blev det 2? Ja, det var en händelse 2015 med hennes make där han avled. Och det blev ett eget mål. Och sen var det händelsen 2016 när hennes pappa dog och mamman attackerades. Som då var det hon blev häktad för. Men vad tror man att Johanna Möller har gjort? Vad är det som är bevisat i det här målet? Ja, hon är dömd av tingsrätt och hovrätt för mord på sin pappa och mordförsök på sin mamma. Men hon är frikänd från misstanken om anstiftan när det gäller mord. Det hon var misstänkt av för gällande maken. Det var ju inte utrett hur han dog, så det är ju inte fastställt att det är något mord, utan han kan ha dött på naturligt sätt. Mm. Men vad tror du utmärker det här fallet från andra fall, liknande fall i Sverige? Varför blev det här så chockartat och stort uppmärksammat? Jag tänker att det kan ha betydelse att många människor har kunnat relatera till den här familjen, till någon person i familjen, att man ser att det här utåt sett ser ut som en, om man ska kunna säga, en helt vanlig familj. Det finns ju inga, de har ingen kriminell bakgrund i den här kärnfamiljen. Och det, jag tänker, händer det gängskjutningar i något kriminellt nätverk, så tror jag många tänker att jaha, det där skulle aldrig hända mig. Och även med andra typer av mål som kanske inte kommer så nära inpå. Just det. Det här tror jag har påverkat många för att det kom kanske från ingenstans. Ingen förstod varför det här hände. Mm. Och sen växte det allt eftersom också och fick mer och mer intresse. Just det. Och att min klient var redan uppmärksammad i media av andra anledningar och det fick koppling till det här. Och jag tror att det var ett intresse på flera håll att det blev. Ja. Vi har pratat lite om det här med att hon är kvinna. Mm. Hur vanligt är det att kvinnor begår sådana här brott? Det är ju inte alls vanligt att kvinnor begår brott i samma utsträckning som män och inte heller misstänkta och häktade. Det är ganska ovanligt. Tror du att det har någon betydelse att hon är kvinna i det här fallet? Att det blir så uppmärksammat och att folk reagerar på att det är väldigt onaturligt och evolutionärt och historiskt sett inte är så många kvinnor som... Mm. Ja, jo, men det är ju många som har haft synpunkter på det och forskat kring det, att den här personen, om allt det här stämmer så finns hon inte enligt statistiken, ungefär så. Mm. Och det är ju, här har ju media och allmänheten från början tänkt att hon är skyldig, allt stämmer. Mm. Och så ska det ju inte vara, och det har ju varit ett stort problem i det här målet. Att hon har varit dömd på förhand och att många har haft förutfattade meningar och trott det som står i tidningarna eller som sänds i nyheter att det stämmer. Det har ju haft stor betydelse i utgången av det här målet och hur hela förundersökningen kunde bedrivas. Mm.
Jo, för åklagaren företräder ju samhället. Och om samhället då redan har en förutfattad idé om vad som har hänt och man döms på förhand, då förstår jag att det påverkar rättsprocessen. Ja. Eller präglar den åtminstone. Ja, och det tänker jag att det åligger media att ha en viss försiktighet för att det finns ett så stort ansvar i vad som kommer ut. Just det. Och vad, att man är försiktig i hur man rapporterar. Givetvis finns det ett nyhetsintresse, men det måste finnas någon balans. Mm. Men det måste också poängteras att det här är, det är bara misstankar. Det är, och man kanske inte måste rapportera på det här sensationella viset. För det påverkar människor otroligt mycket. Och det märkte jag tydligt under, dels under förundersökningen, dels under förhandlingen. I hur många förhörspersoner hade påverkats och tagit del av mediebevakningen. Och även tagit del av förhandlingen innan sitt eget förhör. Och det får man ju vanligtvis inte göra. Och även hur vittnen eller tilltänkta vittnen som jag kontaktade inte ville ställa upp. Okay. Det är ju för sig ganska vanligt för en försvarare att folk generellt sett känner att nej, jag vill inte hjälpa till, om någon är misstänkt så vill inte jag ställa upp och vittna. Det är nog ganska många restriktiva mot. Men i det här fallet var det verkligen sånt som kanske var små detaljer som inte var så avgörande, men det kunde bli viktigt ur ett visst hänseende. Okay. Men att nej, jag vill inte svara på det här och jag vill inte vara med på det här, för handlar om henne så vill jag inte ställa upp. Och jag tänker det blir ju en otrolig rättsosäkerhet att man läser någonting i en tidning och tänker att den här personen är skyldig och då vill inte jag ställa upp, trots att man har en vittnesplikt och så vidare. Precis. Och kanske bara skulle berätta om något i utkanten som sen får betydelse, men inte så direkt. Men när behöver man inte vittna? Alltså, i och med att du sa att det finns ju absolut vittnesplikt. Liksom. Ja, är man närstående så är man inte skyldig att vittna. Och det var ju också en stor del i det här målet. Därför min klients närstående barn och dotterns man var med som medmisstänkta. Och då är man inte, då kan man inte använda sig av sin rätt att vägra och vittna. Man behöver inte uttala sig kanske på det sättet. Som, det är ju andra regler. Men att där blev det ju ett sätt att gå runt de här reglerna. Att eftersom det då var frågan om två olika mål som handlades gemensamt, så ansågs varje förhörsperson ha en och samma roll i tingsrätten. Att är man medmisstänkt i ena delen så kan man inte vara vittne i den andra, utan då är man medmisstänkt helt och hållet. Men det ändrades i hovrätten sen. Okay. Så att barnen i det här fallet då fick möjlighet att vägra vittna i den ena delen där de inte var medmisstänkta. Hur gamla är barnen? I 20-årsåldern. Och sen, de är ju avförda från misstankar nu och blev det då efter hovrättsförhandlingarna. Jag tänker att de fortsatte vara misstänkta, dels för att den här möjligheten skulle kunna finnas. Och det är ju inte riktigt ett korrekt sätt, kan jag tycka. Jag måste bara fråga, i det här som du säger att det påverkar rättegången så pass mycket när man har blivit dömd på förhand. Alltså, hur kan man liksom agera preventivt kring det? Hur ska man göra för att folk inte ska bli påverkade som jobbar med det här? Ja, alltså det är ju väldigt svårt att man säger det läcker ut uppgifter till media. Det är inte helt klart varifrån de kommer. Någon som har insyn i utredningen, står det ibland. Någon polis som har pratat. Det behöver inte alls vara uppgifter som är korrekta. Utan det har ju hänt att det kommer uppgifter från ett förhör. Jag har själv varit med på förhöret och jag läser någonting som inte alls stämmer. Det är konstigt. Ja, och det, då blir det ju sensation. Någon har dragit någon egen slutsats. Och det finns en meddelarfrihet. Men sen är det ju på det sättet att
det är olika delar i det här. Det pågår ju förundersökningssekretess under förundersökningens gång. Och jag som advokat har tystnadsplikt. Jag får inte säga vad som helst. Och sen är det ytterligare ett problem, eller om man ska se det så, men en klient som är häktad med restriktioner får ju inte föra ut några meddelanden eller uppgifter. Det ska ju inte komma ut om det finns då restriktioner. Men sen kan ju det här tas ett steg till, och det är ju om åklagaren beslutar om, och även domstolen då kan besluta om yppandeförbud. Då får jag inte alls säga någonting av det som har kommit fram under en förhandling eller i ett förhör. Och då blir det ju problematiskt om den andra sidan går ut och vinklar uppgifter. Då blir man ju otroligt vinklippt i hur man kan bemöta. Sen tycker jag i och för sig att förhandlingen ska pågå i domstolen, inte i media. Nej. Det är inte där det ska resoneras kring det, men man måste ju ändå få komma till tals. Absolut. Och det har man ju rätt att göra, men under väldigt begränsade förutsättningar. Men det ska ju klargöras att det är ju inte sanningen som man hittar i domstolen, utan det är ju en fråga om vad som går att bevisa. Ja. Och där har vi en väldigt svår situation vad gäller vad som faktiskt har hänt. Hur har det fungerat att säkerställa bevisningen under rättsprocessen? Ja, det är ju precis som du säger, det är ju frågan om vad går att styrka, vad kan åklagaren bevisa? Och här är det ju åklagaren som har bevisbördan för alltihopa egentligen. Och det, kärnan är ju att en misstänkt person är ju oskyldig tills annat har bevisats av åklagaren. Men i det här målet så var det ofta det upplevdes, och jag tycker att det var tvärtom, att min klient fick bevisa sin oskuld. Det blev omkullkastat egentligen, att hon ansågs vara skyldig tills hon kunde bevisa annorlunda. Jag tänker i polisförhören var det en sån attityd gentemot henne. Att ungefär vi vet att du ljuger. Och det var stor skillnad i hur den medåtalade behandlades i sina förhör. Allt finns ju inspelat på video, så det går ju att ta del av det, inte bara den skriftliga delen, utan där ser man ju då hur det läggs fram och hur polisen ifrågasätter eller inte ifrågasätter, stryker medhårs eller inte. Så han uppfattades mer trovärdig helt enkelt under rättsprocessen? Nej, de ville nog gärna tro på honom, så uppfattade jag det. Och han ändrade sig otroligt många gånger i sina förhör. Och ändå så blev det okej. Ja. Men alltså, för hon ändrade ju sig också, Johanna. Vad tror du rätten liksom har tagit ställning till när de har bestämt sig för att han är mer trovärdig? Ja, de har gjort en bedömning att han valde vid ett förhör att berätta sanningen och att han sen har stått fast vid det. Men det stämmer inte heller riktigt. Han har gjort justeringar och ändringar i förhören fram till förhandlingen i tingsrätten. Men hans uppgifter stöds ju av teknisk bevisning. Att det har gått till på det sättet som han säger. Han har utfört den här attacken. Och det stämmer, skadebilden stämmer med hur han visar att han gjorde det här ensam. Och att hans trovärdighet stöds väl av att det finns teknisk bevisning. När det gäller, vad innebär det då? Teknisk bevisning? Om han säger, DNA. Jag hugg på det här sättet, sen gjorde jag så och sen hände det här. Och det stämmer då med den del skadebilden som finns. Men också övrig DNA och annan teknisk bevisning som fanns på platsen. Och hur det såg ut i rummet och sådana saker. Att han, det stämmer. Det är fastslaget att han har gjort på det här sättet. Och det är ingen som ifrågasätter det. Men då har man också tyckt att han är trovärdig i övrigt när han då skyller på min klient där det inte finns någon bevisning överhuvudtaget. Det finns ingen teknisk bevisning mot henne. Nej. Det enda som finns är indicier och så hans uppgifter. Och en medgärningsmans
uppgifter måste man ta med otroligt stor försiktighet. Mm. För han kan ju ha mycket att vinna på att säga på ett visst sätt. Mm. Och där har han ju också blivit pressad i förhören att säga att det var Johanna. Mm. Och det säger han själv, varför vill ni att jag ska säga att det är Johanna? Okay. Tänker till slut, ja, det kan man ju spekulera hur mycket som helst i vad det är som pågår. Jag tänker just när en person är häktad, det gäller ju generellt för alla, inte bara i det här målet, men både Mohammed och Johanna har ju varit häktade under otroligt lång tid med restriktioner. Mm. Och sitta isolerad och bara ha kontakt med sin försvarare, kanske inte få något besök eller något samtal, inte få det tillståndet. Mm. Det tror jag påverkar alla människor på ett eller annat sätt. Det liknas ju med tortyr. Ja, verkligen. Och det, Sverige får ju mycket kritik för att det är långa häktestider. Mm. Och även att man har restriktioner så hårt under så lång tid. Mm. Jag tänker det är nog ingen som vet hur man reagerar i en sån situation om man inte har varit där. Precis. Och det går nog inte att säga heller att så här reagerar man om man blir utsatt för det här, utan det är nog väldigt individuellt. Precis. Och klarar man av det eller klarar man inte av det, och känner man bara att jag säger nu någonting för att komma härifrån. Mm. Det är nog ganska vanligt. Ja, verkligen. Jag har ju personer som erkänner brott bara av den anledningen, oavsett om de är oskyldiga. Ja. Så att det är en stor påfrestning att sitta isolerad en längre period. Men de har bara haft kontakt med sina advokater. Ja. Ingen annan har kommit och hälsat på. Ja, det kan tillåtas vissa besök. Mm. Och så. I det här fallet så var det ju ytterligare speciellt för att alla runt omkring min klient var ju involverade på ett eller annat sätt. Alla förhördes, de flesta skulle höras i domstol. Och jag tänker då får man ju inte besök eller samtal i andra ärenden där någon blir misstänkt, då har man kanske i alla fall ett stöd från sin familj som får komma och hälsa på, för det har ingenting med utredningen att göra. Mm. Här kunde ju allt kopplas ihop med utredningen på ett eller annat sätt. Och där gick åklagarna väldigt långt och tillät inte mycket alls. Och det, min klients mindre barn som var väldigt unga, de tilläts. Okay. Besöka henne, men inte de äldre då som förhördes. Mm. Och där fick inte ens min klient skriva en vanlig hälsning. Okay. Där det var uppenbart att det inte hade någonting med utredningen att göra. Kan det påverka dem? Påverkar nog otroligt mycket. Mm. Samtidigt som hon fick in en hel del brev som kanske inte var trevliga. Just det. Och det får ju inte, det får inte stoppas. Nej. Men vad var det blir ju ändå, det är från okända personer som har synpunkt på på utredningen och på henne kanske. Och det, jag tänker att det är inte schysst. Nej, man kan ta emot allt möjligt, men man får inte skicka man får inte ta emot en, nej, och sen inte heller ta emot en trevlig hälsning kanske. Mm. Det är klart att det påverkar. Mm. Allt sånt här har ju betydelse. Dels för hennes mående, dels för hur hon sen agerar. Just det. Men en viktig fråga är ju alltså den brännande punkten, och det är ju, vad gjorde hon mordnatten när föräldrarna blev utsatta för mordförsök då på mamman och mord på pappan. Vad hon gjorde den natten, för att återkoppla till det du säger, att det inte finns bevisning att hon var involverad i det här mordet. Den frågan är ju väldigt intressant. Ja, och där finns det ju ingen skyldighet för en misstänkt att berätta någonting egentligen. Mm. Man behöver inte redogöra för vad man har varit eller vad man har gjort. Mm. Utan det är fortfarande upp till åklagaren att bevisa det här. Mm. Och det kan vara så att man har ändrat sig väldigt många gånger. Nu är inte det något bra sätt att stärka sitt mål. Men man har rätt att göra det. Det är fortfarande inte bevis för att man har varit på en brottsplats. Mm. Det är ju, man kan säga hur mycket tokigt som helst egentligen. Men, och man kan även vara tyst. Mm. Man har ingen skyldighet att medverka på det sättet, att hjälpa åklagaren att berätta vad man har gjort. Sen är det ju absolut bra om man kan det, om man har ett alibi och man kan bevisa att man har varit någon annanstans. Men har man inte det här som jag, i det här fallet, att min klient ändrade sig många gånger, det beskriver hon ju själv som en frustration också, att hon kände att det ställdes krav på henne att komma med en förklaring. Mm.
och därför så svarade hon som hon gjorde. Ja, men som du var inne på, att hon hamnade i en position där hon var tvungen att bevisa sig oskyldig. Ja. Och den sitsen kan ju vara väldigt svår. Mm. Att man ska bevisa att man inte har gjort någonting. Det går ju inte riktigt. Men de bedömde att hon var på plats. Hon fanns med medans... Ja, de tror på Mohammeds uppgifter om det. Att hon skjutsade honom dit och tillbaka. Mm. Och det är hans berättelse. Det finns ingen teknisk bevisning för det. Nej. Ja. Men vi måste nog gå in lite på det som alla undrar. Hennes lite mer personliga förhållanden. Precis. Alltså man har ju pratat väldigt mycket om psykopatibegreppet och att hon är oförutsägbar. Väldigt manipulativ. Ja, och att man nästan ser på henne att hon inte mår bra och liksom är psykopat, har ju många sett. Ja, hennes egen mamma har ju vittnat om att hon var väldigt tillgjord på många sätt. Att under uppväxten kunde hon ofta inte ha några naturliga uttryck, menar mamman, utan att det var väldigt liksom... Ska man säga. Gråta på beställning. Ja, mycket så. Liksom att hon tyckte inte att hon var genuin. Utan att det var liksom, okej, nu är det en situation där man borde vara ledsen. Då borde kanske gråta en skvätt. Att, de delarna, alltså personlighetsdragen. Mm. Vad har de för vikt? Alltså det är väl egentligen ingenting jag går in och kommenterar på det sättet. Mm. När det gäller just mamman. Så är hon otroligt sårad i det här. Nu tänker många av de här uppgifterna som ni refererar till är ju sånt som har tillkommit efteråt. Efter det att min klient är häktad. Och det är uppgifter som folk har uttryckt samma ord. Kanske har tagit del av vad någon annan sagt. Mm. Och vad är egentligen en egen upplevelse? Mm. Det ska man också vara försiktig med. Men spelar det här in i rättegången? Att folk uttalar sig på det här sättet? Att media pratar så här sättet? Är det som du tidigare berättade om polisen? Som till exempel ställer de här frågorna som att det här är sant? Mm. Ja, hon har ju lyckats motbevisa flera enklare detaljer. En del viktiga detaljer. En del mindre viktiga. Men sånt som ändå har, som hon har uppgett. Och så säger de, nej men det kan inte stämma. Och så visar det sig att det stämmer. Mm. Det har ju varit från smått till stort. Och jag tänker det, visst har det påverkats av hur folk har fått uppfattningen att hon är. Och det ska inte ha någon betydelse alls. Nej. Man ska ju få vara som man är egentligen. Och så får man ju självklart inte begå brott. Men det här är ju självklarheter. Mm. Det är ju, men... Man ska inte dummas för att man är annorlunda. Nej. Det är ju nej, det är klart. Många, tror jag, i det här fallet som man hör av förhörspersoner också, men även egentligen om man läser tingsrättens dom, att man har en uppfattning om att så här, det här är inte normalt. Mm. Att så här, om det hade varit på det sättet som hon säger, så hade hon inte agerat på det här viset. Mm. Jag tänker, vem vet det, hur man agerar i olika kriser, för det här har ju varit fråga om en kris. Mm. Och jag tänker, det går nog inte att säga generellt. Nej, men hur mycket väger in? Jag tänker, första gången som jag fick höra om det här fallet, alltså den kopplingen att mannen dör, det är nästan precis ett år emellan. Mm. Mm. Att han då av en drunkningsolycka, som man sen förstår, är ett mord. Bara ett år innan dör. Och sen vid samma sommarstuga. Och sen att föräldrarna angrips. Alltså, vad har det för betydelse? Den kopplingen är ju väldigt unik. Ja, nu är det ju inte fråga om ett mord i den första händelsen. Det är ju fortfarande oklart hur han dog. Om det var en drunkningsolycka eller vad det var som hände. Det är ju inte utrett. Nej, just det. Så det är ju i tingsrätten döms som fanstiftan, men i hovrätten frias hon. Ja, precis. Mm. Och i tingsrätten drar man en del paralleller mellan de här händelserna. Att men vi vet att hon kunde vara delaktig i mord året efter. Så då är hon, kan hon ha gjort det här året innan? Ungefär en sån koppling. Och det blir ju märkligt att göra på det viset. Ja, där är hon ju verkligen dömd på förhand. Mm, alltså man anser att hon har mördat sin exman.
Ja, och det var ju hennes man som dog, det var inte exman. Sådana små detaljer, alla säger exman, men det var, de var gifta. Ja, det var ju för att det fanns omständigheter som styrkte att han hade en relation med någon annan. Som hon menar på att hon fick information om efter att han hade gått bort. Ja. Men som många sa var det uttalat i staden att alla visste om att han hade en förälskelse med en annan kvinna. Och därifrån så tror jag att det spinner på. Att man börjar skapa sig uppfattningar och får ihop en historia som låter rimlig. Att det kan det vara svartsjukedrama eller annat. Att man försöker hitta motiv liksom, till händelsen. Ja, det var det ju också. Utan att gå in på alla de här detaljerna. Men när de valde att gifta sig med varandra så finns det vittnen som säger att då, de var inte tillsammans. Att, jag tänker, då har ju de fel. De gifter sig och åker på smekmånad. Ja. De är tillsammans, det är ganska självklart. Men att då säga och vittna och säga att då var det slut mellan dem. Mm. Och det, jag tänker det blir en hel del efterhandskonstruktioner också. Jag tror alla är överens om att de hade ett stormigt förhållande. Så verkar det ju. Men att utifrån det då säga att man vet att det var på det ena eller andra sättet. Det tror jag kanske inte några andra än de två vet. Eller visste. Sen har vi ju GV som har uttryckt lite kritik gentemot dig. Och det har varit tal om att Johanna vill byta advokat och så. Vad tänker du om det? Eller vad har du att säga om det? Ja, alltså när stämmer det här? Alltså? När begäran kom om byte av advokat så var ju det efter hovrättens dom. Så det kom ju en begäran inför överklagande till högsta domstolen. Mm. Och det är ju väldigt ovanligt att få byta i ett så sent skede. Okay. Där då måste det ju finnas giltiga skäl för det. Mm. Och det ansåg inte hovrätten att det fanns. Varför ville de byta? Jag vet inte riktigt. Jag kan tänka mig att det är otroligt frustrerande att vara dömd för. Mm. Man tänker kanske till sista utväg. Ja, alltså det blev ju en stor förändring av målet i hovrätten. Det blev ju ändå frikänd till stor del, men fortfarande dömd till livstid. Mm. Mm. Så jag tänker att det är klart att det inte känns som någon seger för henne. Nej. Och att då vilja försöka med ett byte. Det hade jag ingen erinran emot, utan självklart skulle hon få det för mig. Men det blev ju inte så, vi fortsatte att arbeta tillsammans och överklagade domen. Men det blev inte prövningstillstånd. Just det. Mm. Hur är din inställning till GVs kritik gentemot dig? Ja, jag ser det nog egentligen inte som kritik. Det var ganska obefogat uttalande att jag inte skulle ha pläderat ordentligt i sak. Mm. Det är ju på det sättet när en huvudförhandling är färdig i sak. Alltså, och tingsrätten ska bedöma är de här personerna skyldiga eller inte. Då pläderar åklagaren och målsägandebiträderna och försvararna. Och så gjorde vi i det här målet. Jag pläderade, tror jag, 3 timmar om varför min klient skulle frikännas. Det här dagen efter kom det ett beslut om att, för det fanns en önskan om att göra en rättspsykiatrisk undersökning. Så det beslutet kom dagen efter. Då tingsrätten har tagit ställning till att det finns övertygande bevisning för att min klient skulle dömas för de här brotten och att det fanns anledning att utreda det rättspsykiatriska. Och då har man ju pläderat i, ska hon dömas eller ska hon inte dömas? Allt det är ju klart då i det här skedet. Sen går det 4 veckor, det görs en undersökning. En rättspsykiatrisk undersökning, en sån stor sökning man kallar det. Sen när det resultatet kommer och man fortsätter huvudförhandlingen, då gäller det att plädera bara i påföljdsdelen. Då är allt annat är redan gjort. Okay. Mm. Man har redan sagt det man ska säga i sak. Mm. Det är färdigt. Mm. Det som sker sen, det är bara påföljdsdelen. Mm. Vad ska de här personerna dömas till för påföljd? Om de finns det anledning till vård eller går det att döma till fängelse som ju var det enda andra alternativet här? Då är det enda man ska prata om i den fortsatta huvudförhandlingen. Just det. Sen kan jag tänka det uttalandet här eller kritik om hur man vill se det.
det uppfattar jag som att jag då inte skulle ha sagt någonting i den här pläderingen som i sak. Då får man ju lyssna på den om man vill veta alla anledningar till varför hon skulle frikännas. Som lyftes fram. Men det ska man ju inte lyfta fram igen när det redan har tagit ställning till. Då börjar ju bara fråga om påföljden. Och den ska och då besvaras, den frågan. För jag tänker att hans kritik riktas mot att men om hon nekar till brott så bör hon inte få någon påföljd, utan ni borde yrka på att hon ska frias. Ja, och det hade vi ju gjort. Exakt. Man ska ju då bestämma om hon döms, vad hon ska dömas till. Ja, precis. Vad blir påföljden? Finns det anledning att döma till vård? Eller finns det fängelse? Och i så fall, finns det anledning till ett tidsbestämt? Eller vad finns det för mildrande omständigheter? Och där det måste du yrka på något. Ja, man får ju lov att lyfta fram allting som finns som är till fördel. Men det är ju väldigt begränsat. Det var ju inte mycket då. I den delen, i påföljdsdelen, den stora pläderingen var ju i sak. Men kom de fram till någonting i skuldfrågan i den här undersökningen, rättspsykiatriska undersökningen? Den är ju fortfarande till stor del sekretessbelagd. När får man veta? Ja, precis. Ja, det finns ju vissa delar som går att begära ut, som är allmänna, men en hel del som är sekretessbelagd, så det svarar jag inte på. Men vi kanske ska gå in lite på det. Alltså, vi är ju båda jurister, så vi har ju koll på stämpling och anstifta. Men kan man bara lite kort berätta, så här, vad är det för skillnad? Ja, om man säger stämpling, då handlar ju det om att man försöker förmå någon. Att man försöker anstifta någon. Anstiftar man någon, ja, då blir det anstiftan, som om man tar det här målet då. När hon dömdes i tingsrätten, så döms hon ju för anstiftan till mord på sin make. Och då är ju han, enligt tingsrätten, då, mördad. Det utfördes den gärningen och hon anstiftade. Det var hon som då anser de ville att det skulle hända. Sen stämpling, då är här att man har försökt anstifta någon att begå en gärning, men det blir inte någon misshandel eller mord. Precis. Lika allvarligt, men brottet fullbordas aldrig. Nej men och i det här fallet så var ju det helt skilda gärningar. Sen har man ju tagit hänsyn till allting. Och det, även om det var lång tid emellan och helt olika handlingar, som för övrigt inte heller finns någon riktig utredning kring. Uppgifterna från också från närstående som är hörda utan ed, och som inte har lämnat samstämmiga uppgifter kring det här. Det finns inte någon riktig bevisning där heller. Så det är väldigt mycket i det här målet där det saknas riktig bevisning. Ja. Och där, det har ju varit ett stort problem. Men reagerar inte någon? Alltså jag tänker dels på det här med polisens inställning till att ställa frågorna på det här sättet. Att de hörs utan ed. Alltså det är ju väldigt märkliga omständigheter. Direktbevisning är också väldigt allvarligt. Det betyder att hon lika väl hade kunnat frias egentligen med en annan bedömning. Uppfattar man det ju som? Domstolen har ju bedömt att det räcker, att det är styrkt, att det når upp till det kravet. Och att det beror dels på de motiven som de anser finns. Och vad är det för motiv? Lite kort. Ja, i vilken del tänker du? Ja, de ansåg ju, om man säger, när det gäller föräldrarna, då, för det är där hon är dömd, förutom stämplingarna i den andra delen då, så ja, ni har väl tagit del av domarna, antar jag. Jag tänker, det finns ju långa resonemang där om hur de ser på henne och vad hon har haft för anledning att göra på det sättet som de menar att hon har gjort. Och där säger hon ju att det stämmer ju inte. Hon har ju inte gjort på det här sättet, och det finns inget ekonomiskt motiv. Det finns ingen
illvilja mot föräldrarna. Mm. Det stämmer inte. Det här är bara någonting som är konstruerat. Mm. Och hon har ju förklarat ändå alla de olika delarna och kunnat visa att hon har haft egen ekonomi till exempel. Mm. Mm. Så det... Ja, för det har ju framställts, som vi pratade om innan, att hon har haft mycket pengar och sen har det minskat för varje månad. Är det också en konstruktion? Att nej, hon har nog haft höga inkomster och höga utgifter. Mm. Det får man ju ha om man vill det. Mm. Det är ju ingenting som är... alla är olika. Och det, jag tänker att om hon väljer att lägga pengar på vissa saker som andra inte skulle lägga det på, så kan väl ingen ha någon... Det ska inte leda till någonting. Jag tänker mycket i det här har blivit att man straffar henne för att hon kanske agerar på ett sätt som vissa då inte skulle göra. Mm. Jag tänker det är ovidkommande. Och sen gör man många kopplingar så som att hon tecknat en livförsäkring på sin man. Och så dör han kort därefter och försäkringsbolagen reagerar ju på att hon ringer in och begär ut de här pengarna då. Vilket de i normalfallet inte är vana vid, att man så kort efter ett dödsfall i familjen ringer in. Mm. Så att de har ju vissa rutiner för när de faktiskt anar brott. Ja, och samtidigt så står det i deras villkor att de uppmanar att man ska göra en anmälan. Mm. Så snart som möjligt. Gärna skyndsamt. Mm. Och jag tänker just när det gäller de här försäkringarna så har det inte framkommit i rapporteringen riktigt att de tog varsin försäkring. Mm. Visserligen i olika bolag. Men det var en försäkring på honom och en försäkring på henne med varandra som förmånstagare. Ja. Vilket ju är väldigt vanligt att man gör. Så det har inte riktigt kommit fram i när man skriver om det. Mm. Nej, det blir ju lite snedvridet. Men det är ju samma sak med mamman och pappan. Där man har ansett att hon har fått pengar av sin pappa. De har haft en jättegod relation. Och sen när hon ville ha mer pengar vid något skede här. Så kom mamman emellan. Mm. Och därför dödade hon sin pappa. Mm. Det är lite samma där kanske. Mm. Att det har konstruerats någon story. Ja. Och det... Hon hade ju ett framgångsrikt företag, skulle få en stor utdelning inom kort, hade pengar, ville... Jag tänker att det trodde man inte heller på. Nej. Inledningsvis. Men hur är det att ha försvarat en person som har anklagats för att begått ett väldigt allvarligt brott och nu i efterhand dömts för brottet? Hur har det varit? Hur har stämningen varit i Västerås och... Vad har du mötts av för kritik? Mm. Ja, för dig personligen också. Ja. Vad sa du? För dig personligen också. Ja, nej, jag har inte mötts av någon kritik på det sättet. Utan jag tror att de allra flesta förstår vad uppgiften går ut på. Mm. Att man har ett yrke och försvarar en person. Man försvarar inte en gärning. Mm. Utan man försvarar en person och det är ju kärnan i uppdraget som advokat, att ta tillvara klientens intresse. Mm. Det är ju lojalitet till klienten som är det allra viktigaste. Och där är det otroligt viktigt att man har någon som kämpar för en, som står på en sida. Jag tänker, särskilt om man har inställningen att man är oskyldig, då vill man ju självklart att någon ska kämpa på alla sätt som det går för ens sak. Jag tänker, det är ju otroligt viktigt och det är ju inget konstigt. Jag tänker, visst, jag har mötts av frågan inte bara i det här målet utan hur kan du försvara någon som har gjort det eller det eller det. Mm. Och jag tänker, för det första vet jag inte vad som har hänt. Jag kan ju aldrig säga att det här och det här har hänt, men jag väljer att göra det ändå. Det är ju, min utgångspunkt är ju alltid vad är klienten har för inställning. Mm. Det är utgångspunkten. Mm. Säger klienten jag är oskyldig, ja, då jobbar man ju utifrån det. Mm. Det erkänner klienten, ja, då får man ju titta på vad behövs det läggas krut på. Ska man dömas för allt eller en viss del och vad ska det bli för påföljd? Mm. Där finns det ju alltid mycket att göra. Så det är ju
det är många olika delar i det, men det viktigaste är ju självklart vad klienten har för inställning. Och det är det man ska jobba ut efter. Och, ja, jag förstår. Men rubbas liksom din inställning till vad klienten säger, alltså den här lojaliteten och vad du tror på, ju mer bevisning det tillkommer? Alltså om du, kan du börja tvivla på vad din klient tänker och tycker och tror på historien? Så jag måste alltid vara lojal med min klient. Så är det alltid. Mm. Sen har jag inte någon uppgift att spekulera i övrigt. Mm. Mm. Sen ska ju jag ge råd. Mm. Juridiska råd. Jag ska ju hjälpa klienten helt enkelt. Och det, där kan jag ju ge hur mycket råd som helst. Mm. Det är ju alltid upp till en klient att bestämma sen vad man själv vill. Just det. Väljer eller vad man svarar. Det är ju, en klient har ju ingen sanningsplikt på det sättet. Nej. Eller har ingen skyldighet att följa försvararens råd. Eller, men man får veta läget. Så här ser det ut juridiskt. Det här kan vara klokt att tänka på. Det här kommer uppfattas si, det här kommer uppfattas så. Men, och alltid tala om förutsättningarna så mycket som möjligt. Och det är viktigt redan från början att ge klienten spelreglerna. Dels klientens egna spelregler, dels mina spelregler, vad jag får göra. Jag har ju, jag är skyldig att följa god advokatsed. Och det, vi har ju vägledande regler för vad det innebär. Mm. Och det, det är viktigt att klienten känner till det från början också. Vad, hur, hur kan vi jobba tillsammans? Vad är samarbetet? Vad, vad är det vi ska, hur ska vi kämpa? Sen är det ju, jag tror det många tänker på är ju att i en, när allvarliga brott har begått så är det ju få personer, antar jag rent statistiskt, som erkänner brott. Som står upp och säger, ja men det var jag, det var fel av mig. Och att det är den delen som blir svår, att man känner att okej, du kommer ju in i döden försvara att du inte har gjort det här. Och ju mer bevisen lutar mot att du har gjort det och går att styrka. Det är väl där någonstans man undrar hur en försvarsadvokat rent samvetsmässigt liksom ställer sig när man börjar märka att så här, det här är illa. Det här ser ut som att rätten faktiskt gör en bedömning om att personen har begått brottet. För man försvarar ju som försvarare inte brottet utan personen som du säger. Men att man ändå, där, den balansgången av att liksom successivt under processen få mer och mer stöd för att det faktiskt ens klients berättelse inte stämmer. Och klienten har ju ändå fortfarande rätten att ha den inställning som den personen har haft. Och då har rätt att ändra sig fram och tillbaka också. Sen är ju inte det att föredra, men det får ju personen göra. Och sen är det ju skillnad, jag får ju inte ljuga. Nej, precis. Jag har ju mina regler, jag får inte främja orätt. Självklart. Så det är ju, mina regler ser ju helt annorlunda ut. Vad händer då om du gör det och det uppdagas? Nej, du kan ju bli anmäld till advokatsamfundet och bli utesluten eller få en varning eller så. Jag menar, det är ju otroligt viktiga regler att alla följer dem och vet och känner till. Och det här är ju inte alltid helt solklara fall, utan det är ju bedömningar från fall till fall. Inget fall ser ju exakt likadant ut som ett annat. Men jag tänker, där är det en diskussion inom kåren. Mm. Och det är viktigt att den diskussionen förs. Och också med samfundet. Att man ändå har en diskussion och vågar fråga. Sen kan det ju vara problematiskt med tystnadsplikten. Hur man ska lägga fram saker och ting. Men att man ändå har kontrollerar. Det är otroligt viktigt. Och förutom tystnadsplikten så är det ju väldigt viktigt med att man gör en jävskontroll. Att man får ju aldrig ta ett uppdrag om man är jävig. Mm. Sen kan det ju finnas, där är det ju också olika varianter. Hur långt gången är jävs? Ja, det är ju också olika i olika, när anses det vara en intressekonflikt, när kan det bli en? Mm. Så jag menar, det här är ju en ständig fundering i varje uppdrag. Man får ju aldrig ta ett uppdrag om man inte har rätt i det. Man måste ju också som advokat vara oberoende. Det är ju ytterligare en viktig del. Och det är ju, jag tänker, det är ju jätteviktigt gentemot både
klienter och andra. Att man är självständig och inte påverkas. Absolut. Utifrån eller på något annat sätt. Mm. Men det är lite mystiskt det här tycker jag med Arboga, att det finns ju påfallande likheter i ett annat fall av en kvinna som mördar, och det fallet har väl kallats barnamorden tror jag i Arboga. Men där har vi en kvinna i samma ålder som på grund av ett svartsjukedrama då mördar två barn och försöker även mörda deras mamma. Alltså vad kan man dra för kopplingar, likheter, anledningar till att det händer där, det är kvinnor, det är inte många år emellan. Nej, det är ju två fruktansvärda händelser, ja, på en liten ort, och det är i övrigt, jag kan inte dra några kopplingar. Nej. I övrigt så, och det kan man väl säga om det här målet som har varit nu, att det är ju en otrolig tragedi för alla inblandade. Mm. Men det är väl platsen som är den gemensamma nämnaren. Ja. Och vi har pratat mycket om det här med att när man mördar, eller liksom, hur kan man mörda en annan människa oavsett vad man har för motiv eller så. Att det känns som att personerna, så som man har beskrivit gärningsmannen, så landar det mycket i att de är väldigt lösningsorienterade, att det finns ett problem som står i vägen, eller de helt enkelt agerar, och att det känns inte alltid så planerat utan väldigt impulsivt. Men det är ju svårt att säga någonting om, det vet man ju inte. Nej, och i det här fallet så är det ju inte riktigt fullt utrett varför det inträffade. Min klient menar ju att hon har ingen som helst inblandning i det här. Precis. Och kan det då finnas andra personer som har haft intresse i det här? Mm. Är det hur mycket jag utrett om folk runt omkring? Andra möjliga gärningsmän? Mm. Det, där finns det ju en del frågetecken. Och det, och vad händer med de frågetecken? Det kommer bara lämnas. Ja, om det inte kommer fram någonting annat som går att... Att det går ju att återuppta en förundersökning, alltså det går ju om det nu har inletts en sådan tidigare. Det går ju att väcka åtal mot en ny person om det kommer fram något bevis om att någon annan är inblandad. Men det, jag tänker där, om vi återgår till det ni var inne på, att vad hade kunnat gå annorlunda? Ja, det är jättesvårt att säga. Det... Allt i princip. Ja, men att det är otroligt viktigt att inte döma någon på förhand. Mm. Att för rättssäkerhetens skull så måste man ju ha en öppenhet, och att folk inte... För det var tydligt i det här fallet hur folk påverkades. Även om man inte kanske ändrade sina uppgifter, så blev det mycket, mycket värre. Mm. Det personer sa i tingsrätten. Mm. Och då kanske man vill väldigt gärna att någon ska dömas. Ja. Mm. Tänker, det gör ju också att man behöver vara försiktig med de uppgifterna. Särskilt om någon då är arg på personen i fråga, så måste man ju vara otroligt. Och hur svårt är det att motbevisa de uppgifterna också? För det blir balansgången att om någon har förstärkt sin utsaga, att man funderar över hur kan man, vad får det för bevisvärde, eftersom att man inte riktigt vet hur mycket man har kryddat på eller förstärker. Eller... Man kan ju inte granska uppgiften särskilt mycket om det är något någon berättar om hur de har uppfattat en sak, eller om det inte finns teknisk bevisning kopplad då som talar för att det stämmer. Ja, och i det här fallet, jag tänker, för drygt ett år sedan innan åtal väcktes så var det en stor artikel i Länstidningen här med bild och namn på min klient, och det står det här har hänt, ungefär en tidslinje att nu fick man följa och läsa, och en del av det här var inte riktigt korrekt. Det stod på ett sätt som att det här har hon gjort, sen var det visserligen mer text där det förklarades, men många läser ju bara rubrikerna. Vet du, var en bekant som kom fram till mig och sa att vad skönt att det är över nu. Mm. Ursäkta, vad menar du? Mm.
Ja, nej, men jag har ju läst i tidningen, nu vet vi vad som har hänt. Ja, just det. Ingen källkritik. Nej, inte alls. Jag tänker det är ganska vanligt, tror jag. Absolut. Det står med en stor fet rubrik, då har det hänt. Absolut. Jag sa det, det har inte ens väckts åtal. Nej. Vi har inte ens kommit dit. Hur, ja. Och där, det känner jag en fara. Mm. För rättssäkerheten. Ja. En stor fara. Även om hon hade frias, tror jag att man hade då sagt att oj, då, som vi pratade om, att bevisningen räcker väl inte helt enkelt. Nej. Men hon har fortfarande gjort det. Alltså när man är dömd. Mm. Ja, finns man får den stämplingen liksom. Mm. Mm. Det är problematiskt. Ja, men vi behöver nog vara lite mer restriktiva. Mm. Mm. Ja, men vi ska väl börja avrunda. Ja, och vi måste ju verkligen berätta att du är vår första kvinnliga poddgäst. Mm. Ja, det är ju fantastiskt. Mm. Premiär. Ja. Är det många försvarsadvokater som är kvinnor i Sverige? Ja, det är det. Mm. Det tänker man inte. Mm. Ja. Tack för att du var med. Det finns många duktiga. Tack så hemskt mycket för att du var med. Tack själv. We got a bum bum gone.